För 22 år sedan planterade den här balsamgranen. Nu ska den fällas. Hur känns det? Ja, det är väl lite blandat när man har planterat den en gång. Men den börjar bli för stor. Skymmer sikten, det kan inte hjälpas. Men den får ju en ståtlig avslutning. Jo, det var väl tanken. Jag tyckte den var för grann för att göra ved av sig där på start. Så att Kramforsborna får vi titta på den några veckor då. Jing jingling jingling jingling, what fun to hear the sleigh bells jingle. Jing jingling jingling jingling, they set your heart a tingle. Jing jingling jingling jingling, I love to hear our laughter mingle. Ha ha! Ho ho! Gliding through the snow. Jing jingling jingling jingling, the bells. Från stubbe till lysande stjärna. Visst har den stolta 30-fotaren gjort en granernas klassresa. Och när den tänds till första advent är det tecknet på att julen har kommit till Kramfors. Är du som brukar köra kommungranen som hamnar på torget? För det mesta, inte alltid. Det har väl hänt jag var upptagen med annat någon gång. Det känns lite speciellt med den här transporten antar jag. Jo, det är klart, visst gör väl det. Men fasen, det är ju bara en gran i alla fall. Va? How through the snow we go. Jingling, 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 jingling.